De 4G-routrar vi jobbar med, de har en högre initialkostnad men de är anpassade för åratal av problemfri drift. Häng med ska jag berätta mer. Den allra enklaste versionen av 4G-router, det är ett 4G-USB-modem som man kopplar in i en 4G-router. Det här är en lätt lösning för den som till exempel vill jobba med en 4G-router hemma eller på ett mindre företag. Men det är en router som till exempel inte klarar temperaturvariationer, den klarar inte stötar. Det är perfekt för små kontor och för hem, men inte för mer krävande applikationer. När vi jämförde en konsumentrouter mot en professionell 4G-router så kunde vi till exempel se att redan efter ett par veckor började bli problem med kontakt i USB-anslutningen och när temperaturen blev för hög så la till slut produkten av. Det här är inte någonting som kännetecknar de routrarna som jag har framför mig som jag skulle vilja kategorisera som proffsroutrar. En 4G-router det är egentligen ett 4G-modem inbyggt i en router. Det vill säga den har en eller flera Ethernet-kontakter till vilka man ansluter sin utrustning med en vanlig Ethernet-kabel. En proffsrouter den klarar affärskritiska och otillgängliga applikationer. Den är gjord för att installeras på en plats och sedan klara år av drift utan någon form av tillsyn. Samtliga de här har antennkontakter redan från början för att kunna ansluta en extern antenn. Och i det fallet man har en antenn monterad på fasaden så är det inga problem att ansluta dem via en antennkabel direkt till de här routrarna. De här routrarna de bygger på stabila komponenter som är avsedda för kontinuerlig drift. Det spelar ingen roll om det är kallt eller varmt eller om det vibrerar mycket. Det är någonting som man redan från början har tagit hänsyn till i dess konstruktion. Den har dessutom en rad olika funktioner för att alltid vara uppkopplad. Det finns watchdog-funktioner som kontrollerar dataanslutningen och startar om routern om någonting händer i mobilnäten. Och vissa av de här routrarna de har möjlighet att installera flera SIM-kort där de kan växla operatör blixtsnabbt om det blir störning i den primära uppkopplingen till exempel. Så de här routrarna de övervakar uppkopplingen och de återinitierar sig mot nätet, de byter SIM-kort om det blir en störning på det primära SIM-kortet och dessutom kan de till exempel skicka SMS vid en bruten dataanslutning. Om vi tittar på våra instegsroutrar så har vi Teltonicas RUT 950, RUT 955 till exempel. De har bra grundläggande funktioner, de har en metallkapsling, ett Linux-operativsystem i botten för en stabil driftsplattform helt enkelt. De har möjlighet att montera ett DIN-skenefäste på baksidan så man kan fästa den här på en DIN-skena. Den har Ethernet-portar med WAN och LAN-funktion och den har Wi-Fi inbyggt från början plus då anslutning för 4G. Den lite kraftfullare RUT 955, den har seriella gränssnitt, den har GPS och den har stöd också för OpenVPN-uppkopplingen, vilket då även RUT 950 har. Om vi tittar på nästa kategori av industriroutrar så har vi Cornells routrar som finns då både till exempel i metallkapsling och plastkapsling. De här finns i en rad olika utföranden. Den här senaste versionen som kallas för Spectre finns till exempel med en rad olika switchversioner. Det finns med seriella gränssnitt, det finns med Wi-Fi, GPS och så vidare. Vi kan alltså ta fram en router som jag nästan helt säkert kan säga möter ditt behov utav en robust uppkoppling. Med dubbla operatörer så finns det möjlighet att byta från en primär till en sekundär operatör vid störningar. Både Spectre V3 och Cornells LR77 finns dessutom för Net1s LTE 450-nät. Det här är routrar som kan utrustas med industriella gränssnitten kan utrustas också med till exempel Modbus-funktionalitet. Det kan utrustas med säkra uppkopplingar via VPN och så vidare. Så vad du ska tänka på när du tittar på den här typen av routrar, det är att det här är routrar som kan hantera en ständig uppkoppling utan någon form av tillsyn. Det här är en router som är designad för att fungera i många år. Händer någonting i nätet så återansluter den sig automatiskt. Komponenter och konstruktioner i de här routrarna är framtagna för att klara både vibrationer, värme och kyla i många år. De har dessutom möjlighet att hantera en lite oren strömkälla som till exempel ett fordon erbjuder. De här routrarna kan både fjärrövervakas och fjärradministreras. Och det här är någonting som är viktigt att tänka på.
Ju fler routrar man har i drift, desto enklare är det att administrera och man kan göra allting från en enda plats. Vi på Enduo har jobbat många år med routrar för krävande applikationer och vi vet vad som krävs för att hålla en uppkoppling vid liv i många år. Läs gärna mer på vår hemsida www.enduowireless.com eller slå en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!